Hej på er vänner, Fredrik här, ny video. Det är höst, det är grått och det är kallt. Ja, och i den här videon så tänkte jag berätta och informera, delge er angående dieselvärmare till husbilen. Ni har säkert redan en installerad Webasto i era motorer, men inget tidur. Så vill ni veta mer, häng då med så ska jag förklara. Ja, som sagt var. Jag tänkte delge och informera er angående dieselmotorer. De skiljer sig lite emot bensinmotorer. Och ofta så finns det redan dieselvärmare som standard i dieselmotorer. Det vill säga till våra husbilar. Och det är ju inte för intet att många entreprenörbilar, lastbilar och så vidare kör diesel. En dieselmotor utvecklar inte lika mycket värme som en bensinmotor, utan en dieselmotor behöver ha en stöttning på det planet. Det vill säga en dieselvärmare, en Webasto, sitter redan ofta installerad i våra dieselmotorer. Och det vi behöver göra då för att få in en parkeringsvärmare, det vill säga komplettera med ett tidur. Ni kanske har varit med om det några gånger när ni har varit ute och åkt. Att när det är kanske 10-15 minus ute, 20 minus, 25 minus. Att arbetstemperaturen kommer inte upp som den brukar göra. Och Webaston då, som är installerad som standard i dieselmotorer, jobbar och stöttar för att få upp arbetstemperaturen i motorn. Och så att vi får värme i kupén då. Och det ni kan göra, det är att öppna motorluckan som jag har gjort här nu. Och leta efter en skylt, en dataskylt, ett klistermärke som det står Webasto. Jag ska visa våran här. Ja, här är vår motor. Och det vi får göra nu, det är ju att leta efter ett klistermärke, en dataskylt som säger att vi har en Webasto installerad, monterad på vår dieselmotor då, som ska hjälpa och stötta vår dieselmotor så att den får upp värme när det är kallt och så vidare. Och ja, våran dataskylt är där. En klistermärke som säger då att det är en Webasto installerad. Så att har man inget tidur så går det att komplettera då. Ja, som sagt var, har man inget synligt tidur i kupén så går det att installera då ett kompletteringskit så att man kan starta Webaston. Den här Webaston som är standard och förinstallerad till dieselmotorn, den har en kommunikation med motorn helt enkelt. Och den sätts igång när motorn behöver det. Den säger till att nu behöver jag stöttning, så börjar Webaston och leverera. Det vi kan göra för att få värme, en parkeringsvärmare, det är att installera då ett tidur i vår kupé. Och har man då inte det så går det som sagt var att komplettera i efterhand. Men Webaston är redan installerad. Så att häng med in så ska jag visa hur det ser ut i vår kupé. Här ser vi vårat tidur till Webaston som sitter då installerat på motorn. Och har man inget tidur, som jag sa innan, så går det att köpa ett kompletteringskit och installera. Och varför ska man ha den här då? Jo, det är så gött att kunna starta Webasto och få varmt i kupén. Ingen imma. Och du har en varm motor att köra iväg med direkt. Det är förinställt en halvtimme, en timme som vi kan manuellt sätta igång dem med. Eller så ställer vi en klocka. Är vi ute till exempel och frikampar och vet att vi ska åka klockan 9. Ställ in klockan. Ja, vid 8, halv 9 så ska Webaston sätta igång. Och du har en varm kupé. Och det är ju så, när vi frikampar och är ute så kanske vi drar för våra gardiner, och när vi vaknar och går fram till kupén så är det immigt, det är svinkallt och så vidare. Det är så härligt då att ha den här
som har gjort att kupén är varm, motorn är varm och det är ingen imma. Vi är startklara. Jag startar vår Webasto här. Ja, då har jag startat Webaston, våran dieselvärmare. Det vi får göra då, det är att vrida upp fläkten på max, full värme och defrost på max. Det som händer nu, det är att den värmer och startar upp. Och det kommer lite avgaser, det luktar kanske lite diesel och så vidare. Vårat avgasrör är där. Nu startar den. När den får upp arbetstemperatur så kommer den automatiskt att starta fläkt som jag då har satt på fullt ös, full värme. Som ni hörde så sattes fläkten igång. Nu har du full fläkt och värme kommer här. Fördelen som jag sa också att du har en varm motor. Den värmer också vattnet till motorn. Ja, det är gött med parkeringsvärme som det heter, dieselvärmaren som vi kan ställa så att det värmer upp kupén, den värmer upp motorn och så vidare. Och som sagt var, vi har ofta som standard redan installerat en Webasto då, i motorn. Det vi behöver komplettera är ju ett tidur som jag visade då. Det som vi bör veta också, det är ju att Webaston går ju då på startbatteriet, så vi bör ha ett friskt bra startbatteri om vi ska använda oss av parkeringsvärmare då. Vi installerade på vår förra husbil, där fanns det inte ett tidur. Jag åkte in till något försäljare, pratade med dem, fick en offert, de installerade och ett tidur då till redan den befintliga Webaston. Så att det här är en väldigt bra sak för att spara din motor för en kallstart ute när vi frikampar när det är 15 minus, 10 minus är rena, ja det är inte snällt mot motorn, men en varm uppvärmd motor är ju då mycket godare att starta än den här riktiga dödsknacken som den gör då när den ska igång. Så att varmt rekommenderar jag, titta för era möjligheter att installera ett tidur till eran redan installerade som ofta är då till standard på dieselmotorer Webaston. Ja, ett litet husbilstips här i höstrusket där vi kan ha det gött med att installera ett tidur till redan installerad standard Webasto i våra dieselmotorer. Ja vänner, det var allt från den här gången. Prenumerera jättegärna på vår kanal. Framförallt kommentera. Kommentera den här videon. Har ni frågor, ställ en fråga. Vi kan ha en dialog via kommentarsfältet, vilket jag tycker är superkul. Ja, som sagt var, ett husbilstips i höstrusket så att vi får en god värme. Installera tidur till er redan installerade Webasto. Ja, nu börjar jag frysa lite i alla fall, så nu tänkte jag gå in. Ha det gott där ute, och vad brukar vi säga på den här kanalen? Kör snyggt och ta hand om varandra. Tills nästa gång, hej på er!